Det är Fortnox vi ska prata vidare om i veckans case. Kalle, vi blickar ju ibland mot USA och är lite avundsjuka på att de har så mycket framgångsrika och häftiga techbolag där. Mm. Men här har vi faktiskt ett svenskt sånt. Ja, nej, men så är det verkligen. Om du tittar på OMXS30, hur mycket tech har vi där? Det är inte mycket. Det är skruvar och muttrar och banker typ. I alla fall 50% av index är just det. Men det är kanske att Fortnox hamnar där en vacker dag. Ja. I alla fall om de fortsätter att leverera som de gör just nu. Ja, det har ju gått otroligt bra. Och ja, man kan ju säga det som lite bakgrund här om man inte känner till Fortnox. De gör ju mjukvara för bokföring och redovisning och den typen av tjänster. Och det kanske inte låter så där jättespännande på pappret. Nej. Men som du säger, de har ju en skalbar affärsmodell och det har ju gått helt otroligt bra sedan de här kom in på börsen. Ja, men verkligen. Alltså man har ju liksom gjort någon typ av övergång från det traditionella bokföringssystem till mer plattformsbaserade IT-lösningar, kallar de det själva. Man vill bli lite av en one-stop-shop för ett litet bolag exempelvis som behöver hjälp med alla möjliga saker. Och det här är ju så som du säger, det är en skalbar affärsmodell, det är höga bruttomarginaler, det är abonnemangsintäkter, mjukvara, ett så kallat SaaS-bolag heter det annars, software as a service. Som man pratade väldigt mycket om för några år sedan. Exakt. Inte riktigt lika mycket nu, men det brukar ju, går det bra så är det ju en bra affärsmodell att ha. Ja, men just om du har höga marginaler och liksom de här återkommande intäkterna, det är ju en väldigt trevlig affärsmodell om du lyckas växa organiskt, eller via förvärv för den delen, som Fortnox har gjort. Det blir en väldigt trevlig kombo och man växer ju vinsterna väldigt, väldigt kraftigt. Och jag har en graf bara, jag tog kvartalsdata här sen, ja, det är 10 år tillbaka. Vi behöver ju verkligen inte gå in på varje siffra i detalj, men bara för att se trenden då. Den blåa staplarna är ju då omsättningen i bolaget, ganska trevlig trend, och just hur marginalerna har följt med på ett fantastiskt sätt. Man har rörelsemarginaler på 40%. Det där ser ju väldigt fint ut, men jag tror att vi också måste nämna elefant i rummet, som ju är värderingen. Ja. För smakar det så kostar det, brukar man säga, va? Ja, exakt. Och vad säger man mer? Man säger buy once, cry once. Just det. Kan man också säga, när man ska köpa en dyr aktie. Och så har ju verkligen varit fallet i Fortnox fall. Men det är klart att aktien var ju ganska nedtryckt. Gick från 75 spänn till 40 nästan på kort tid. Och då var det var från förra rapporten. Då hade man lite sämre organisk tillväxt än väntat. Fortfarande 25%. Men marknaden blev lite så här, okej, är tillväxtresan över nu? Och det är ju som vanligt när man värderas upp och höga multiplar, det är höga förväntningar på framtiden. Bommar man förväntningen lite grann då kan man bli ganska hårt straffad. Och så högre räntor, det brukar då innebära, som vi pratade om förut, pressade värderingar. Men det här bolaget har ju verkligen levererat rent operationellt. Man har växt, fortsatt att växa vinsterna hela tiden, och här står ju att snittmultipeln för Fortnox, alltså P/E-talet, om vi tittar framåtblickande. Alltså så här, analytikerna har ju sina förväntningar, så här mycket ska vinsten växa kommande året. Och då kan man då sätta en multipel på det. Då ser vi att det är P/E 70. Det är högt. Ja, det är väldigt högt. Om vi tänker vissa bolag kanske handlas till 10 gånger årsvinsten. Här har vi 70, och då är det ändå snitt. Den var uppe på över 100 förut. Så att jag ska absolut inte säga att det är billigt just nu. Men det är ju en vinstmaskin utan guds like. Alltså, som är, det är väldigt imponerande. Och rapporten i sig var ju väldigt stark. Så att det ska bli jätteintressant att se just hur aktien ska ta. För nu är tillbaka på all time high. Så vi har ju sett multipel kontraktion, alltså att värderingen har blivit lägre samtidigt som aktiekursen har tagit sig högre. Och det är ju en kombo av att aktien har stigit, men också för att vinsterna har stigit så pass kraftigt och väntas fortsätta växa med 20-30-40% kommande år. Bara lite sådär kul kuriosa om Fortnox är att de ligger ju verkligen på riktigt ett stenkast ifrån en stor konkurrent som heter Visma hemma i Växjö. Mm. Och Visma försökte en gång för ganska många år sedan att köpa upp Fortnox. Det är ingen klocka. För 1,4 miljarder kronor. Vad är börsvärdet idag? Jag tror att det är så här 44 miljarder. Ja. Så jag tror att ägarna till Fortnox är nog ganska nöjda över att de inte tog det erbjudandet. Ja, det är nog ganska nöjda. Och de ser liksom varandras kontor genom Vad jobbigt. Ja, lite roligt. Ja. Men du, med det har det väl blivit dags för oss att upplysa om att men det är förknippat med lite risk det här också. Ja, sannoliken. Så ja, vi ska påminna om att all trading är förenad med risk och att allt som har sagts i det här programmet ska ses som inspiration och ingenting annat. Och med det ska vi också ta och tacka för den här veckan. Vi är väldigt glada att ni har tittat och vi är tillbaka nästa vecka.